Den 2 november 1890 fick Kristina Schwarz en dotter vid namn Helga Maria Schwarz. Kristina var en ogift 19-årig piga som tvingades lämna bort Helga Maria till sina föräldrar som bodde i den lilla byn Vårdnäs som ligger intill Linköping. När Helga Maria var 5 år gammal gifte sig hennes mamma med Alfred Karlsson. Men trots att Alfred jobbade en hel del var familjen tvungen att flytta flera gånger. Det berodde på att Alfred ofta sa upp lönen. När Helga Maria var 19 år fick hon jobb som kallskänka runt om i Sverige. Samtidigt som hon väntade sitt första barn tillsammans med diverse arbetaren Carl Johan Leonard Johansson. Helga födde son Olof och under 5 kommande åren fick hon ytterligare 4 söner. Tore, Erik, Manfred och Knut. Alla de 5 barnen föddes utanför äktenskapet och det var inte förrän 1922 som Helga Maria gifte sig med Karl. Men åren gick och ekonomin började svaja. Karl söp upp en stor del av pengarna som familjen hade tjänat ihop. Det gjorde att Helga fick sätta ut fällor, fiska och odla för att få det lättare i vardagen. Trots detta höll varken ekonomin eller äktenskapet och paret skilde sig. ...1922 fick hon sin första insändare publicerad i tidningen Arbetaren under signaturen HJ, som stod för Helga Johansson. Där träffade hon Elise Ottesen Jensen, som inspirerade henne att börja skriva en roman. Moas politiska intresse resulterade i att hon 1924 blev invald i kommunalfullmäktige i Sorunda. I januari 1928 tog hennes man livet av sig med dynamit. Med hjälp av Elin Wägner kunde Moa börja på en kurs i maskinskrivning och skrev sin första bok, Kvinnor äppelträd. Hon försökte få boken publicerad med hjälp av olika bokförlag. Men hon blev nekad gång på gång. Moas mest kända verk är den självbiografiska trilogin om Mia, som hon kallar sig i böckerna. Mor gifter sig, kyrkbröllop och kungens rosor. År 1928 träffade Moa Harry Martinsson, som var diktare. Den 3 oktober 1929 gifte de sig och fick till en början ett lyckligt äktenskap. Dock slutade det hela med separation och sedan återförening, och till sist separation igen. Harry Martinsson tog värvning och lämnade Helga kvar med endast efternamnet som spår. År 1964 avled Moa Martinsson på sjukhus. Hennes verk uppmärksammas än idag och några av de mest kända har blivit filmatiserade. Hon blev 73 år gammal. Men det är någonting. Jenny, kan du sluta filma mig eller vad du gör? Låt mig nästan.
It's all because of you. Om du säger rekord, spelar ni då? Vänta, jag kanske ska med era händer. Okej, ja, ni får vara med den till höger upp. Jag måste vinna tåget. Så, kör. Stäng av!